Born for You veganska face mask är en återfuktande och närande ansiktsmask. Det är en non-gender produkt som man kan använda några gånger i veckan eller om man så vill varje dag. Den är bra för att balansera fukthalten och näringen i huden. Den innehåller bland annat hyaluronsyra, niacinamid och avokadoolja som innehåller vitamin E och A. Born for You Face Mask är en närande och återfuktande ansiktsmask. Den innehåller bland annat squalene och vitamin A och E. Den är väldigt lätt i konsistensen och jag använder verkligen bara mina fingrar, rena fingrar förstås, för att applicera den på ansiktet. Den är djupt återfuktande och ger en långvarig plumpande effekt på de områdena man är extra torr. Yttorr hos vissa kunder förstås. Nu applicerar jag den precis som det vore en nattkräm, för man kan faktiskt sova med den här underbara masken. Och för de speciella tillfällen där man ska till exempel vara extra fin och ha en långvarig makeup så kan man använda den här för att lägga på runt kanske 10-15 minuter innan man applicerar sin makeup, och den sitter alldeles perfekt på.